meter kvar. Ska du gå upp och se öppningen eller ska du stå här och se? Sekunder är det historisk premiär för Elgiganten Megastor Örebro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Varmt välkomna till Elgiganten Megastor! First people born, no man at all, oh yes, oh it's so. Like me have 22 in on the song. Then I feel so, forgetting and start a fool. First jigger me the first people born, no man at all, oh yes, oh it's so. Like me have 22 in on the song. Then I feel so, forgetting and start a fool.